GDPR-hjälpen är en kostnadseffektiv tjänst för små och medelstora företag som gör det enklare att uppfylla lagkraven i GDPR vid hanteringen av dina kundregister. GDPR innebär att personer vars personuppgifter som finns sparade eller behandlas av ditt företag bland annat har rätt att bli informerade om behandlingen, begränsa hanteringen av sina uppgifter och att få dem rättade eller raderade. För många företag riskerar detta att bli en stor administrativ och kostsam utmaning, samtidigt som det företag som inte följer förordningen riskerar kraftiga böter. GDPR-hjälpen är en molntjänst som hjälper dig att hantera alla dina kundregister enligt kraven i dataskyddsförordningen. Eftersom allt sparas i molnet så kommer ni alltid åt uppgifterna vart ni än är. Tjänsten kan användas som ett enklare CRM-system eller kopplas ihop med er befintliga CRM-lösning. Dessutom kan alla personer som finns i era register själva logga in för att ta del av, rätta och radera sina uppgifter, vilket leder till att ni får mer uppdaterad och korrekt information. Genom att följa GDPR på ett transparent och ansvarsfullt sätt ökar du din trovärdighet hos kunder och samarbetspartners, något som lägger grunden för framtida affärer. Med GDPR-hjälpen vidtar du viktiga åtgärder för att efterleva dataskyddsförordningen på ett kostnadseffektivt sätt.